Tack och lov, halleluja, Gud är god. Ni som är på Facebook, ni har väl upptäckt att vi har haft lite strul. Men det ska ju vara lite strul, annars är det ju inte bra, eller hur? Tänk vad Gud har gjort under när det är strul. Har ni tänkt på det någon gång? När orden har vänts upp och ner och allting, då har Gud gjort under. Halleluja! Och det beror på att vi inte ska upphöja oss själva. Det är bara han som äran ska ha. Välkomna, och vi samlas alltid i Jesu Kristi Nazarens namn. Därför att han är mitt ibland oss. Och då sker det alltid någonting. Halleluja. Och så har vi Ove och Siv idag. De har varit på Lillvikshemmet en gång i tiden. Som föreståndarpar. Och de som inte känner dem så får de presentera sig själva sedan så småningom. Men det är från Säfo annars. Amen. Och så har jag Tore, min kära äldstebror här nere. Han har lovat att ha inledningsord. Det hoppas jag att ni som har församling, att ni har äldstebröder som är fyllda av ande och liv. För det bygger upp hela församlingen. Halleluja. Tack och lov. Amen. Ni håller väl med? Amen. Tack och lov. Så är det. Eller hur, Ove? Det måste vara fylld av liv och ande. Så kan man vandra i frid och frimodighet. Behöver man inte skämmas för evangelium eller någonting när man är fylld av Guds ande. För då tar han auktoritet i våra liv. Och då fungerar det. När vi praktiserar. För tron utan gärningar, han är död. Fullkomligt död. Det följer alltid gärningar med tron. Halleluja. Tack och lov. Jag brukar säga det är så mycket ytlig tro idag. Vi har tro på allting. Men vi ska tro på den levande Guden. Och på frälsningen Jesus Kristus. Och vara övertygade om att den heliga ande leder oss rätt. Halleluja. Och snart, mycket snart, så bryts jordelivet. Då åker vi hem. Halleluja. För vi ska väl hem? Vi vet väl vad vi har hemmet? Halleluja. Så vi inte sitter fast i allt det jordiska runt omkring oss. Det var lite smått och gott. Vi lägger det här mötet i den levande Gudens händer. Tack Herre Jesus Kristus. Tack för du är mitt ibland oss genom din heliga ande. Tack för Golgata, kors och blod. Tack för uppståndelse och liv. Tack för du är den levande Gudas sonen som vi får komma till i livets alla situationer. Vi får ropa till dig. Vi får söka dig. Och du finns där när vi söker. Och när vi ber får vi. Och när vi knackar på så är det upplåtet. Halleluja. Och du söker och kallar människor idag. Både till tjänst och till frälsning. Tack för du underens Gud. Tack för när du hängde mellan himmel och jord. Du utropar att det är fullbordat. Det är ett fullbordat verk vi får gå in i. Där finns frälsning, förlåtelse, näppstelang på dig för att vi ska ha frid. I dina sår är bara strömma läkedom och vi får ta ut i tro. Halleluja. Tack för du är uppstånden och levande och du är den du sagt dig vara. Snart, mycket snart så brister skyn. Då får vi se dig så som du är. Halleluja. Då byts tron ut i åskådning. När vi får se dina genomstulna händer. Såren efter spikarna. Såren efter törnekronan. Såren efter spjutet i sidan. Där vatten och blod delade sig var för sig. Och i det blodet har vi rening i. Halleluja. Tack för din nåd och kärlek och tro för dig. Jesus Kristus vår Herre. Amen. Halleluja. Kibbe de vant och storium och hajdi. Gloria stavagen, gloria vagen. Gloria, gloria, gloria. Halleluja. Tack Jesus. Din nåd är storium.
Halleluja. Du förvårar. Du gör dem fel och vi älskar din drömma. Din hans är ja, Herrens nåd och frid vara med och över oss allesammans som tar del av detta möte ikväll i Jönköpings fria församling. Vi hade ju lite sångövning här innan mötet. Ska vi få upp lite musikanter och sångare? Amen. Amen.
Amen. Han kan göra långt mer än vad vi kan bedja eller tänka. Tack och lov. Tack Jesus. Vi fortsätter i samma tonart. Thank you.
Men då bryter vi ut. Är du redo? Är jag redo? Ja, vi får se. Då får vi se i hjärtan vad du säger. Är jag redo? Amen. Det kan man väl inte... Jo, det kan man fråga sig själv med. Ja. Jag frågade, är jag redo att möta Gud? Ja, men jag är redo. Ja. Jag är redo. Ja, blir det konstigt? Nej, den frågan måste man ställa sig. Ja, det är rätt. Det är sant. Gör man inte det så är man illa ute. Ja, ja, så är jag illa ute. Har du hört om bilen lär Jesus Kristus nöja här? Han ska komma för att hämta dig. Känner här att är jag inte riktigt redo om Jesus kommer imorgon eller om han kommer innan vi ens har hunnit ut härifrån i kväll. Han kan göra det. Han kan göra det. Och är du då inte klädd i bröllopsskrud så kan du bli det här ikväll. Amen. Innan det är för sent. Amen. Tack ska ni ha så länge. Det får man alltid fråga sig. Är jag klädd i bröllopskläder? Är jag med när Jesus kommer? För det hjälper inte att jag har böjt mina knä för 40 år sedan och sen inte vet om jag har Jesus levande i mig. Då är jag ändå inte med. Det är alltid, jag ställer mig ofta. Är jag redo när du kommer Jesus? Eller ska jag tvingas lämna ska? Alltså den frågan, det får man ställa sig. Amen. Tore, varsågod. Jag tror det. Jag hörde ju att du sa att någon skulle läsa in det. Så tänkte jag det. Du kommer snart komma upp då. Ja, det är väl gott att få samlas i Jesu namn. Och glädjas över vår och andras frälsning. Tänk dig många som samlas det här dygnet och prisar Gud över hela vår jord. Och tänk att vi får vara tillsammans här ikväll. Och känna andens enhet genom fredens band. Och känna att Gud är mitt ibland oss. Är det inte underbart? Jesus är mitt ibland oss. Han som har lidit och dött för alla människor på jorden och korset. Han har dött och uppstått. Han dog för våra synders skull. Han uppstod för vår rättfärdiggörelses skull. Amen. Tack och lov. Det står om honom i Kolosserbrevet. Så här underbart. I honom bor gudomens hela fullhet i kroppslig gestalt. Det är alltså både Fader, Sonen och den helige Ande. Och i honom är ni uppfyllda, han som är huvudet över alla makter och väldigheter. I honom blir också ni omskurna, inte med människohand, utan med Kristi omskärelse, då ni avkläddes er syndiga natur och begravdes med honom genom dopet. I dopet blev ni också uppväckta med honom genom tron på Guds kraft. Han som har uppväckt honom från de döda. Ni som var döda på grund av era överträdelser och er oomskurna natur. Och då er har han gjort levande med Kristus. Han har förlåtit oss alla överträdelser och strukit ut ett skuldbrev som med sina krav vittnade mot oss. Det har han tagit bort genom att spika fast på korset. Han har klätt av välderna och makterna och förevisat dem offentligt när han på korset
triumferade över dem. Vilken underbar seger. Halleluja. Han har strukit ut skuldebrevet, står det här. Och vad han gjort istället? Han har gett oss ett frihetsbrev. Ett frihetsbrev. Tänk när det dimper ner sådana otäcka brev i postlådan. Skuldebrev, kravbrev. Det kan skapa ångest, oro, panik. Ja, till och med självmordskänslor. Ja, vad ska jag göra? Jag klarar inte av det här. Men tänk, vänner, när det kommer ett frihetsbrev och landar i våra hjärtan, i vår hjärtas postlåda. Det kommer direkt ifrån Jesus och det är underskrivet med hans dyrbara blod. Du är frikänd. Min skuld har jag tagit på dig. Du vill inte känna några krav på det viset, för jag har tagit dina synder. Jag har tagit skulderna på mig på Golgata kors. Halleluja. Är det inte underbart? Jo. Halleluja. Ett frihetsbrev har vi fått. Man landat i vår hjärtas postlåda. Är det inte underbart att få öppna sådant brev och känna, åh, jag är fri. Vilken fri, vilken fri, vilken fri, vilken nåd. Och vilken fri jag känner i mitt hjärta att jag fått uppleva detta. Håller inte med om det? Är det inte underbart? Ett frihetsbrev. Halleluja. Ira Stamp beskrev oss underbart i en sång. Och jag ska citera den här versen här. I kärlek stor, med blod han skrev, för syndare ett frihetsbrev. Han uppstod ut i all sin prakt och visade sin frälsningsmakt. Är det inte underbart? Hon har hämtat texten här från Kolosserbrevet, jag är helt övertygad om. Ett frihetsbrev, tänk vad det betyder. Ett frihetsbrev. I all denna skuldtyngda värld känner vi kan få frihet, nåd och frälsning genom Jesus Kristus. Halleluja. Åh, vad det är underbart, kära vänner. Tack och lov. Halleluja. Och aldrig har väl världen möts av ett sånt underbart, glädjande budskap egentligen som de här kvinnorna fick när de kom till graven, den tomma graven. En ängel från himlen visar sig för dem. Ni söker Jesus. Ja, var är han? Han är inte här. Var är han? Han är uppstånden. Amen. Han lever. Han är densamme igår och idag till evighet. Nu får du och jag som har tagit emot Jesus Kristus få tänka på det här. Att vi är friköpta. Vi är nya skapelser i Jesus Kristus. Halleluja. Och nu vandrar vi anden. Nu vandrar vi anden, vänner. Mot målet. Himlen. Halleluja. Och på vägen så har vi vi är utrustade med andens tjänster, andens gåvor, andens frukter för att dela med oss till de som inte har någonting. Vi har fått den möjligheten, vänner, och vi ska ta vara på dessa möjligheter för att få fler med oss i himlen. Halleluja. Och vi pekar på han som kan frälsa. Ingen annan än Jesus allena kan frälsa en människa. Men vi får visa människorna vem man är. Vi kan göra det genom vår tro, genom vår tunga, genom våra gärningar. Halleluja. Vi har en tunga, vänner, men den ska vi tala läkedom. Den ska vi tala läkedom, inte förakt och förbannelse. Vi ska tala läkedom med vår tunga. Tänk när den läkedomen får sprida sig ibland oss. Och kärleken blir utgjuten i våra hjärtan genom en helig ande. Då berör människor. Människor blir berörda. Och de längtar, kommer till församlingen. Är det bara oro och elände i församlingen? Då, vad ska vi där och göra? Vi har det lika bra i världen. Men när församlingen är en enhet och kärleken flödar, då kommer människor till församlingen. Då kommer syndare och de blir frälsta. Och de får vi hjälpa till himlen. Det är inte underbart. Gud har gett oss en sådan uppgift, vänner. Vi ska ta vara på varje tillfälle. Amen. Må Gud välsigna nu, broder. I Jesu namn som ska ta över här.
och vi får samlas här och glädjas tillsammans över vår frälsning i Jesu namn. Tack att vi får lägga fortsättningen av mötet i dina händer. Du är mitt ibland oss, Jesus Kristus. Du har allting möjligt, Herre. Vi tror på dig, vi tror på dig, vi tror på dig. Och vi gör anspråk på dina löften här ikväll, Herre. I Jesu namn. Amen. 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 Tack och lov. Ivara Santoria. Santoria. Ja, Herre. Endoraria Heidi. Komoria. Komoria. Se. Maharia Marshando. Maharia Marshando. Kemaradia. Komoria. Se, Maharia Centoria, Eliga Vassaibi. Corodia, Corodia, Andoropa. Kom, Masharua, Sento, Gonia, Stando, Jesu. Amen, amen. Tack ska du ha, Jesus. Halleluja, halleluja. Tack Jesus. Halleluja. Tack Jesus. Halleluja för ditt fredsbrev. Vandra nu inte längre på den vägen du vandrar på. Vänd om till mig. Ty det var för dig jag led och dog på Golgata. Jag uppstod till din rättfärdighet. Ja, du har sökt i det ena efter det andra. Men du har inte sökt mig. Det är mig du ska söka, mitt barn, säger Herren Sebaot. Jag har sett hur du har vandrat. Jag har sett hur du har talat. Jag har sett hur du har grunnat och tänkt. Ty jag känner dig och jag har hört dina tankar. Och jag har sett dig, säger Herren Sebaot. Idag vill jag möta dig. Jag vill göra ett under i ditt liv. Jag vill ge ditt nytt liv. Ett liv som du ska leva tillsammans med mig. Ty jag älskar dig av en evig seger. Så kom, kom, dröj icke mer, säger han som älskar dig med en evig kärlek. Jesua. Amen. Halleluja. Tack Jesus. Din nåd är stor, jag bättre än vi. Halleluja. Gloria est in barbonus. Jag tror vi kommer fram och sjunger den sången som Tore citerade här. Att vi fick ett frihetsbrev. Nummer 236, 236. Oh,
Halleluja. Jag brukar alltid släppa fram om det finns någon som har fått ett ord utav Herren, så du välkommer fram med ett vittnesbörd. Annars tar jag upp Micke igen här. Du ska få sjunga en sång. Ja, du. Precis du. Jag vill sjunga en sång. Ja, det tycker jag. Och sjunga. Här ska man vara med. Tillhör man Herren så har man alltid nått, eller hur? Amen. Vi ska passa på att ta upp en kollekt också här mellan då. Om frugan är med på telefonen så kanske det syns vad det står här utåt också. De som är så moderna är inte jag. Okej. Vi tar det nog. Halleluja, det är så underbart att få vara med Jesus och få vandra med Jesus. Det är inte alltid lätt, men det är det som är rätt. Och jag är så tacksam för den dagen Jesus mötte mig då. Så för den som tror är allting möjligt. Frälsningen tillhör Gud. Det är Herrens mirakel. Och jag är så tacksam för att det är så, att det inte kommer an på min prestation eller hur duktig jag är eller hur dålig jag är eller vilka meriter jag har. Det är inte där det ligger, utan det har bara med en enda sak att göra, och det är vad Jesus har gjort på korset. Halleluja, det är det, när det landar i ditt och mitt hjärta, när du och jag bejakar detta, att det gjorde han för dig och för mig, att det är på riktigt, då händer miraklet. Då gör Jesus det där miraklet, halleluja, som ingen, det går inte att förklara, men det går bara att erfara. Så har du inte prövat Jesus, så gör det, min vän. Det är där livet ligger då. Jag och min fru, vi har varit på ett äldreboende och sjungit ett par gånger, och jag är så lycklig när jag får komma dit, vet ni, och sjunga de här gamla läsarsångerna och enkelt presentera Jesus. Jag är en gammal syndare som är frälst av nåd. Och när jag får berätta om vad Jesus kort har gjort i mitt liv, och jag ser detta landa i dessa gamla människors liv, det finns ingen större glädje för mig. Den sista ska bli den första ska bli den sista. Så har jag då en vän som jag möter på söndagarna uppe på äldreboendet. En broder, han åker dit, eller det är inte, ja, nu är han min broder, men en gammal idrottsprofil från Jönköping, han är 91 år gammal. Och han kör bil själv, och han kommer dit och äter på söndagar, för det är bra mat där. Och så har vi fått kontakt där, och Per har varit med där också. Och vi sitter där, vi har det så fint, va. Och där i våra samtal och många gemensamma bekanta, så får vi presentera Jesus för honom. Och mer så öppnar han sitt hjärta. Och sist då när vi var där och sjöng, då kom han, för min fru har gett han en av sina skivor där. Och han var så salig när han kom och hade lyssnat på de här skivorna. Han var så glad, den mannen, va. Så berättade jag om vägen där till Jesus. Det är för den som tror är allting möjligt. Så frälsningen, det är Guds mirakel. Det är ingenting du och jag kan åstadkomma, men det är någonting
vi av nåd kan få ta emot. Och när den helige ande perforerar ditt och mitt hjärta med korsets budskap och det landar där och du inser att du är en syndare som behöver nåd ifrån Gud, som behöver vända om och ser att det är nåd, att det är en fri gåva att ta emot. Halleluja, då sker mirakler. Så det har ingenting med din och min präktighet att göra. Du och jag kan inte peka på något duktigt som vi har gjort inför Gud. Det håller inte. Det gör inte det. Det enda vi kan peka på det korset och på blodet, på vad Jesus har gjort för oss allesammans. Det är det enda vi kan berömma oss av. Något annat har vi inget att berömma oss för. Halleluja, det är så underbart. Så inför Gud så är vi lika älskade allesammans. Det finns ingen sämre, ingen bättre. Vi är lika efterlysta och eftersökta och efterlängtade av Gud allesammans. Halleluja. Så när jag berättar om detta där i den samlingen, så sitter min älskade fine vän Olof, 91 år gammal. Och när jag ser han tar emot detta budskap, han knäpper sina händer där och böjer sitt huvud och ber Jesus om förlåtelse. Det du behöver göra så, det är att be Herren Jesus om förlåtelse. Komma in i ditt hjärta. Då gör han det. Det. Och på det tror jag. Och det gör också det att jag, halleluja, har himlen i mitt hjärta. Och ibland har jag hemlängtan, jag upplevt det, halleluja. Och det är väl sunt att ha det. Som kristen, som fred. Är det inte sunt att ha lite hemlängtan ibland? Ja, men så är det ju, halleluja. Så ja, det var några tankar. Ja. Amen. Tack Jesus. Kan vi se? Tack Jesus. Tack och lov.
Är du säker på den? Tycker du det låter konstigt? Ja, men... Tack för att vi får vara här. Siv kom fram till mig. Han sa ju här att vi skulle presentera oss. Ja.
Det är bäst att vara lydig. Precis. Jag satt mig där längst ner. Gjorde du det? Ja. Det går inte att sitta längst ner. Vet du. Vi kan bara säga det att i år har vi varit gifta. Kan ni gissa hur länge? Säg något. Två. Wow. 62 år. Är det någon som är... Vi gifte oss 1960 i Betania i Vrigstad. Ja. Ja. Stämmer precis. Säg ja. Något. Säg något. Ja, det är fantastiskt när man tänker. Varje morgon så är jag tacksam för att jag kan vakna överhuvudtaget och stiga upp och ha sina, vi ber, låt våra sinnen få vara i funktion och våra tankar då få vara igång. Vi håller på, vi tillhör församlingen i Sävsjö, Pingst Allians, och vi är, kan man säga, aktiva, ja det är vi. Ja. Man får nästan leta, jag sa till Berit här, vår gamla jobbarkompis, att man får nästan leta efter helt lediga dagar när vi inte har något att göra, och det är härligt. I fredags var vi och gratulerade en kvinna, igår var det ja, på 100 år, fantastisk medlem vi har, visserligen på ett boende, men helt klar, och det är, ja det är sån här kärngummor alltså. Det är fantastiskt. Helt snyggt och proper. Tillåt inte en enda fläck på sin klädnad. Visst är det fantastiskt alltså. 100 år. Det är fint. Ja, jätteroligt att vara här ikväll hos er och höra de här gamla väckelsetonerna. Tycker jag är härligt. Och jag tänkte på det att det håller att tro på Jesus. Jag var bara 10 år gammal i Vrigstad, Betania, där vi vigdes. Som jag vet att jag satt ganska långt ner i den här lilla i kyrkan där. Och så kom pastorn ner och sa, ska du inte bli frälst ikväll? Jag hade inte funderat och tänkt så, men hur det var så skulle jag det. Och jag vet, då sa han, då böjer vi våra knän här. Ja, och där låg jag då, och så sa han att du måste säga Jesus, sa han. Men det ville inte jag. Jag tyckte inte jag kunde detta. Men när jag gjorde det, och jag kan känna det än idag, när namnet Jesus kom över mina läppar. Så det är fantastiskt. Alltså, det är Jesus som är vägen och sanningen och livet, och det står ju det. Och sen kan det skifta, och det är underbart att inte vi lever på grund av känslor. För känslorna, de kan fara hit och de kan fara dit. Men det viktigaste är att vi har grundtron på Jesus, och vi ber till honom och lever för honom och tjänar honom. Och i både med och motgång. Så det vill jag ge er det rådet. Fortsätt och tro på Jesus. Och tänk på att det är inte alltid solsken på vägen. Men Jesus är med i alla fall. Vi har haft prövningar, jag vet inte vad hon nämner det om, i ett öga här nu för 2 år sedan nu. Som du blir helt blind. Men du kanske nämner något om detta. Ja. Hur Gud gör under än idag. Fantastiskt alltså. Jag är tacksam för de här åren som vi jobbade på Lillvik, och vi fick se så många under, och jag vet att de här undren, de finns än idag, de lever och de fungerar, och ibland ringer, det ringde någon, en kvinna för ett tag sedan, och hon hade hittat, ja, hur länge sedan är de var på Lillvik? Ja, det är 30 år sedan. Ja, 30 år sedan någonting, och då sa hon, frågade om vi kände igen, och nej, jag kommer inte ihåg namnet alltså, men jag vet att Berit kommer ihåg det, för jag frågade dig sen. Och då sa hon, jag bläddrade i gamla bibelstudien som Ove hade, sa hon, och jag måste bara ringa och tala om att jag är bevarad. Och det är helt fantastiskt alltså. Ja. Så att det håller, oavsett var vi kommer ifrån, och så är vi samma egentligen, utan det handlar om att det är Jesus som får leva i våra liv. Nu överlämnar jag. Tack. Amen. Ja, det är ibland då när Siv ska tala hemma ibland i församlingen, och ibland så har hon inledningen, och så brukar hon säga till mig, vad ska jag läsa för bibeln, vad ska jag säga? Då brukar jag säga, ta en av de predikningarna du brukar ha för mig. Men då säger hon att de har ju inte gett så mycket, menar hon.
Så att det kanske inte hjälper i kyrkan heller. Ja, det är hennes, det är Sis version. Det var härligt att vi får vara här. Tack så hjärtligt för inbjudan. Och jag har haft ett par texter som jag har funderat över. Och båda har runnit iväg. Och när jag satt här så kom det något helt annat. Och jag ska ta det. Men du sa ju presentation. Jag är född och uppvuxen i Karlskrona i Sjöstaden. Och har bott vid havet i hela mitt liv. Tills jag träffade denna Siv från småländska höglandet och blev en deltidsbonde på småländska höglandet och gifte mig till en drängplats för 62 år sedan med motorsåg och alltihopa som jag har jobbat med på all min fritid. Men vi har bott i Linköping i 30 år. Mitt liv, jag skulle inte finnas. För det här som står här, det var en olyckshändelse. Det står oäkta i kyrkboken, som det gjorde på den tiden. De brukar fråga mig när de kommer ifrån skolorna och intervjuar oss vad vi har för syn i kyrkorna. Bland annat så är det ju abort naturligtvis och homosexualitet som är så väldigt intressant att fråga om, för det vet de. Så jag brukar säga att jag kan era frågor innan ni ställer dem. Men de frågar ju om det här då, men då brukar jag säga att om det här hade hänt idag att den här 19-åriga tjejen hade blivit med barn så hade ni nog inte suttit och pratat med mig, brukar jag säga till dem. För då hade nog jag inte funnits. Och då förstår de vad jag menar. Och då har jag sett en annan tår i tjejernas ögon. Så det är ett väldigt bra sätt att besvara den frågan. Så behöver jag inte säga mer. Så började mitt liv. Och så tog min moster och hennes man hand om mig. Därför att min mor skulle ut och försörja sig. Hon var ensam. Och mannen som var far till mig, han dog i TBC ungefär när jag föddes. Så att det hade inte blivit något i alla fall. Så att de tog hand om mig och adopterade mig så småningom. Men när jag var 6 månader gammal så har de berättat att jag var död. I kommer inte ihåg vad det var för sjukdom. Men läkaren hade sagt att förbered begravningen, han kommer att dö och kanske han dör i natt, sa de. Han var ute på kvällen då på besök hos dem utanför Karlskrona då. Men då tog min far, han var inte frälst då, min fosterfar. Men han hade fäst sig vid mig, trots att jag inte var hans son. Han var själv son till en lekmannapredikant i baptistsamfundet då. Jag vet inte om någon har varit på något ställe som heter Ulvasjömåla på gränsen mellan Småland och Blekinge. Är det någon här? Därifrån var min fosterfar. Och hans far var församlingsföreståndare där uppe. Och ett bönebarn, men han var själv inte frälst. Men då när han gick och bar mig så sa han: Jesus, om du vill hela den här pojken och göra honom frisk så vill jag att han ska bli en tjänare åt dig. Och då lovar jag att jag ska bli frälst. Om han får överleva. Och jag gjorde det som ni förstår. Och när jag var 7 år gammal så blev han frälst. Jag var med på det där tältmötet när han blev frälst. När sångarna sjöng. Precis som ni. Det var så likt det ikväll. Jag kommer ihåg det så väl. När de sjöng: kom eran öga tårfyllt är. Kom eran Gud än en är. Jesus vill frälsa nu. Kom ihåg den sången på den tiden. Och han blev frälst den kvällen. Och så fick jag bli frälst när jag var 13 år gammal, så blev jag frälst och döpt. Och sedan så träffade jag Siv då. Och så flyttade jag till Linköping. Veckorna efter jag hade träffat Siv i Karlskrona, för hon gick på utbildning där och gjorde praktiktjänst. Och då träffades vi och det där klicket infann sig. Sedan gifte vi oss då och Siv kom till Linköping också. Och så tillhörde vi stora församlingen i Linköping och jag jobbade de sista åren i skolstyrelsen. Jobbade i militära sammanhang från början. Men mitt liv, det var inte så bra. Jag började bli bitter och kritisk och jag började må dåligt. Och jag började dricka alkohol för att döva min ångest och allt det här. Ni känner till hur det brukar gå till. Men jag sitter på ett förmiddagsmöte för Stefan, våran son, som då var 15 år. Han kom hem och så säger han: pappa,
du förstår väl att du kan inte ha det som du har det. Du behöver möta Jesus, sa han. Och du ska gå på de här mötena som vi har nu. Birger Olsson var där. Och jag hade uppgifter i församlingen, men det var som det var. Så att jag bestämde mig för att på söndag ska jag gå på möte på förmiddagen. Och där sitter jag bara och ber till Gud att Herre, må det bli förbön idag. För det går inte det här längre. Jag måste få möta Gud. Saken var den att han som predikade, det var Birger Olsson. Känner ni honom? Vet ni vem han var? Han är hemma hos Herren för många år sedan. Men han var väl ungefär i min ålder som jag är nu, kanske knappt så gammal. Men i alla fall så jag hade någonting emot honom. Och jag tänkte jag måste be honom om förlåtelse. Men jag hann aldrig det. För när han bad för mig så, pang sa det, så ligger jag i golvet med, tillsammans med 100 andra ungefär. Det var ett fantastiskt gudstjänst i Pingstkyrkan i Linköping bland säkert 1000 besökare den söndag förmiddagen. Vi var i en församling på nästan 2000 medlemmar. Och det utbröt en väckelse inom församlingen och många, många fick möta Gud. Och det blev en väldig förvandling i mitt liv och i vårat liv. Och sedan så blev jag kallad att börja arbeta i LP-stiftelsen som det hette på den tiden. Och jag bad till Gud, Herre, är det din vilja så led mig. Då kom jag hade haft en längtan hela mitt liv att jag skulle tjäna Gud, precis som min far bad om. Och det hade funnits där, men det hade aldrig blivit. Jag tänkte, det blir aldrig någonting med mitt liv, det blir aldrig någonting. Jag får aldrig uppleva det här som jag känner inombords. Men jag sa ja till den där kallelsen. Och jag skulle åka upp till Erik Edin och ha en anställningsintervju med honom 1980. Så det är ju 42 år sedan. Jag bad till Gud, Herre, jag vet att jag ska säga ja, men du kan väl ändå en gång till övertyga mig om det där jaet. Och jag sitter i ett förmiddagsmöte i Ljungsbro utanför Linköping i Frälsningsarméns lokal, hade vi ett möte i förmiddag. Och jag sitter här framme och säger Jesus, när sångarna stod och sjunger. Vi hade ett LP-möte där, jag var med och jobbade frivilligt då i LP. Och jag sa, Herre, tala till mig och överbevisa mig. Du vet, jag ska upp nästa vecka. Och några minuter efter jag hade bett den tankebönen så reser Iva, hette hon. Hon reser sig där ner. Hon hade ingen aning om att jag skulle svara ja på någon kallelse. Hon visste ingenting. Och profeterar och säger, så säger Herren. Du som för några minuter sedan frågade mig i en tyst bön. Om du ska svara ja eller nej på kallelsen. Du ska svara ja. För det är jag, Herren, som har kallat mig. Ja, det var klara besked. Och jag brukar säga att vi måste ha profeter ibland oss som kan vägleda folk. Vi måste ha profeter som vägleder folk i våra församlingar. Och jag hade inte stått här idag kanske om inte hon hade varit lydig. Och sagt det här som Herren la på hennes hjärta. Hon fick kunskap om min bön och talade ut den och då profeterade hon. För det betyder ju att tala åt Gud. Det var det. Och sedan så det här med predikande. Jag sa till Erik Edin att jag kan inte predika. De är så duktiga alla de där LP-föreståndarna. De predikar och de vittnar och sjunger och spelar gitarr. Jag spelade visserligen pianodragspel till husbehov och så här. Men jag sa jag kan varken spela eller sjunga offentligt i alla fall. Ja, det behöver du inte, sa han. För det är så många andra som predikar och som spelar och sjunger. Ja, det var ju härligt. Men i alla fall så... Nej, vi hade börjat, eller jag, för Siv kom ju ett par, tre år efteråt. Så när jag hade börjat så ringer man ifrån församlingar lite runt om i mellersta Sverige och säger, kan ni komma och ha ett möte med LP-gruppen och vittna och sjunga? Och så predikar du, sa de. Så jag behövde aldrig säga att jag ska predika eller att Gud har kallat mig att predika. Jag behövde aldrig säga det. För de bara erbjöd mig, kom och predika. Det var bara öppna dörrar. Och så är det när Gud kallar. Man behöver inte slå in några dörrar som inte är öppna. Utan när Gud kallar, då går man. Tack och lov. Och sedan har jag fått hålla på med det. Och när vi gick i pension, vi har jobbat i LP
Ja, men tillsammans i allt. Vi har ju varit i Norge en del också på Evangeliecenter och hjälpt till lite grann. Någon gång har jag haft lite lön också, men mycket har vi jobbat frivilligt. Men så att vi har hållit på i 25 år med det arbetet. Men när vi gick i pension på Lillvikshemmet, så efter 14 år på Lillvik, så ringer man ifrån Pingstförsamlingen i Eksjö och undrar om jag kan komma och hjälpa dem ett år eller ett och ett halvt någonting till de hittar en pastor. Och vi blev där i 5 år. Och precis när det var slut så ringer man ifrån missionskyrkan i Sävsjö och undrar, kan ni komma hit, eller jag då, och vikariera som pastor som vakans då i cirka ett år till vi hittar en pastor. Och året gick och så säger de att du kan väl stanna ett år till. Och året gick och så sa de, du kan väl stanna ett år till. Och jag var där i 9 år. Så jag slutade den offentliga tjänsten det året jag skulle fylla 80 år. Och så gick vi över då, eftersom vi har vår bakgrund i Pingst, så gick vi över till Pingst och Allians då, det är ju en sammanslagen församling i Sävsjö. Och där är jag nu vice föreståndare och äldste i den församlingen. Så då har ni bakgrunden och historien liksom. Vi har 2 barn, vi har en son faktiskt som är 59 år. Som var 15 år då när han sa att jag behövde möta Gud. Och så har vi en dotter som är 52 är hon, va? 53 är hon till och med. Tack och lov. Så är vårat liv. Och barnbarn har vi lite varstans. Ifrån upp. Nej, inte så många. Men de bor i Uppsala och Göteborg och Jönköping och lite så här. Ja. Ett ord. Ifrån första kungabokens 19:e kapitel. Som har kommit till mig. Men hur viktigt det är med oss människor och vad vi gör. Och jag tänkte inför det här mötet också att jag skulle berätta det. Det var faktiskt så att vi var i Sveg och hade ett möte, Siv och jag. Ja, det var i augusti månad var det. Så det är ett halvår sedan. Lite mer. Vi var i Sveg och jag hade förberett mig på att ha ett möte för en stor församling med pingstvänner. Och när vi kommer dit då så var det faktiskt ett LP-möte. Och vi sa, det var Alf Lax är ju där. Ja. Och Alf hade ordnat detta då. Vi sa, nu får vi lägga om helt och hållet. Så vi berättade bara vittnesbörd om vad vi själva hade sett och hört och vad Gud hade gjort och lite andras vittnesbörd. Och bland annat så berättade jag om Tolle Munter. Ni kommer ihåg Tolle? Han jobbat lite på Torpa här förr i tiden. Du kommer ihåg Tolle? Han var ju kompis med Nico, trummisen som blev frälst. Tolle, vi var mycket tillsammans. Han besökte oss ofta på Lillvik. Han var ju annars i Övik och var evangelist i den församlingen i Örnsköldsvik i många, många år. Men så kom han ner här till Småland också. Och så berättade han ofta när han blev frälst. När Nico tog med honom i bilen till ett bönemöte hos ett par gamla systrar uppe i Bollnäs någonstans. Och en måndag morgon när han var på väg till Systembolaget, skakig och dålig. Hoppa in i bilen här, så vi ska på bönemöte. De hade inte setts på flera år. Och Tolle hoppa in. Och de kom upp till de där gamla systrarna och be till Gud. Och nej, sa Tolle, jag måste gå ut, jag kan inte vara här. Han hade aldrig varit med om något sånt. Och Nico gick efter och de stod och samtalade vid soptunnan där ute vid det här huset. Och där fick Nico be till Gud för Tolle. Så Tolle brukar ofta säga att jag blev frälst vid soptunnan. Och vid soptunnan så kastade jag cigaretttändaren och cigaretterna. Och har aldrig haft ett återfall i varken alkohol eller tobak. Blev frälst på ögonblicket och löst ifrån alltihopa. Och så berättar han att så blev jag döpt i Pingstkyrkan i Övik veckan efter någonstans. Och då, när dopvattnet rann ut, det är det sista, då rann gamle Tolle ut i avloppssystemet i Övik. En väldigt fin bild. Och det berättade jag där i Sveg.
Och så är det ju så att Tolle har bott i Mexiko, i Acapulco i 23 år. Han flyttade ju dit och Herren kallade honom, han skulle jobba med utslagna i Mexiko. Och så blev han gift med föreståndaren för den verksamheten. Och har varit gift med henne i 20 år någonting. Han fyllde 80 nu för lite sen, Tolle. Och så ringer han, vi har inte hört av Tolle på alla dessa år. Och så ringer han efter mötet och hade sett det på Facebook i Sveg. Tack för mötet i Sveg, sa han. Fantastiskt. Gud har fantastiska vägar. Frälsning och helande. Jag läste innan jag åkte hit. Jag bara blev så... Jag funderade över händelsen så jag slog upp boken. Jag måste läsa det igen. Och det är Reinhard Bonnke som berättar. Och jag tänkte det inför det här mötet också. Hur viktigt det är att vi presenterar Jesus för folk. Jag vill säga det. Dina grannar och vänner, och om du är någonstans och du kommer i samtal med någon, så presentera Jesus. Kan göra det på ett enkelt sätt. Jag har ganska lätt för att göra det, för att jag har ju en förmån. Och det är det att när de frågar vad jag jobbar med eller har gjort, så brukar jag säga, jo, jag har varit ute och presenterat Jesus. Men det är kanske svårare när man inte, för en del kanske tycker det, man vet inte riktigt hur man ska säga och vad man ska, presentera Jesus och börja med att tala om att du tillhör någon kristen församling och tror på Jesus och så vidare, och berätta lite för folk. Då tänker jag faktiskt på, ni vet Reinhard Bonnke, hans stora verksamhet. Och vi är nog överens om att han har vunnit många miljoner för Gud som finns i himlen. Hela Afrika har ju blivit frälst i stort sett. Eller i alla fall hört evangelien. Hur vet ni hur det började? Nej. 1922 så kommer en man, han heter Graf i efternamn, jag kommer inte ihåg hans förnamn. Han heter Graf, en tysk amerikan som hade gått i pension i USA och kommit hem till Tyskland efter första världskriget och skulle vittna. Han hade blivit frälst och var med i Azusa-väckelsen borta i USA. Och så åker han hem till Tyskland, han var väl ensam förmodar jag, hade pengar på fickan och köper en, på den tiden 1922, en fin Mercedes, en vit Mercedes. Och så skriver han, jag tänkte på det när ni sjöng, så skriver han på dörren på Mercedesen, Jesus kommer snart, är du redo? Mm. Och så kör han genom Tyskland med Mercedesen. Och så kör han vilse, det fanns inga vägkartor som vi har nu på den tiden. Och han kommer i en by långt bort i skogarna i östra Tyskland, gränstrakterna mot Polen, och vet inte var han är någonstans. Och stannar i en liten by på en 7-8 hus och ett bageri och en väderkvarn. Och just då kommer det ut en man ifrån bageriet. Och han frågar, var är jag någonstans och så vidare. Och så putsar han av det där, för det var lite dammigt och så det var lera på dörren. Jesus kommer snart och så vidare. Och så presenterar han sig och säger att jag är frälst. Och jag har varit i USA och så vidare. Berätta lite om händelserna där. Och då så får han till svar av den här mannen som kom ut. Ja, vi är lutheraner så det räcker, tyckte han då. Ja. Men han fortsatte att berätta. Och när han står och berättar om Jesus så kommer det en yngling på en cykel. Och ynglingen var 17 år. Och de pratar vidare. Och så säger han till slut då. Han var liksom, ville inte ta emot hans budskap. Så frågar han, finns det någon sjuk här i byn? Ja, sa mannen som kom ut. Han som äger bageriet och kvarnen. Han har legat sjuk i många år. Och då hörde de samtidigt hur en man skrek där inne i smärta. Och då säger ynglingen på 17 år på cykeln, det är min pappa. Och då går han in och ber till Gud för honom. Och han hade legat i flera år. Och han reser sig ögonblickligen och hoppar jämfota och prisar Gud. Och är helt helad och blir frälst. Och 17-åringen blir frälst. Och det var Reinhard Bonnkes pappa som var 17 år. Så kom ihåg den berättelsen. Du vet inte vem du vittnar för. Och du vet inte vad som kan hända när människor tar emot Jesus. Och det var så i Sveg. Vi fick be till Gud med några där som faktiskt lämnas åt Gud. Och särskilt en kille,
en narkoman som var tatuerad i hela han. Och han blev härligt frälst. Nu ska jag läsa den här texten och jag ska inte hålla på så länge. Ja. Jag brukar säga 5 minuter efter lilla visandet. Ja, just det. Ja. Du vet, det säger vi har ju en afrikansk pastor hos oss. Min kollega och gode vän Amos Makajola ifrån Tanzania. Och vi skämtar ofta. Och i Afrika säger de, ni har så mycket klockor i Sverige men ni har aldrig någon tid. Ja. 19 versen i 19 kapitlet i första kungaboken. Och du vet hur det var med Elia. Han hade ju varit på berget ner på Horeb. Gud hade skickat honom dit. Du vet ju hans seger på Karmel och hur han blev livrädd sen för Isabel som skulle ta livet av honom. Efter den stora segern. Det visade sig det mänskliga även hos den här stora profeten. Och det är så med oss ofta att det mänskliga det gör sig kännbart ibland. Och det gjorde för Elia. Och han önskade sig döden och allt det här. Men då skickade Gud ner honom till berget. Och det står att jag läser det först innan jag tar den 19 versen. Och en stor stark storm som ryckte loss berg bröt sönder klippor gick före Herren. Men Herren var inte i stormen. Och efter stormen kom en jordbävning. Men Herren var inte i jordbävningen. Och efter jordbävningen kom en eld. Men Herren var inte i elden. Och efter elden hördes ljudet av en svag susning. Så förstår vi, där var Herren. Och så snart Elia hörde detta gömde han sitt ansikte med manteln och gick ut och ställde sig vid ingången till grottan. Och se, då kom en röst till honom och sa, vad gör du här, Elia? Och jag tänkte på det. Gud hade skickat dit honom och sagt, gå dit, vägen är lång och så vidare, men gå dit. Och så när han kommer dit så frågar Gud, vad gör du här, Elia? Och jag tror att det är väldigt bra. Det var precis som när Jesus, det var 2 blinda som gick efter Jesus länge och ropade, står det, förbarmer över oss och så vidare. Och han brydde sig inte om dem, men när han kom hem så vände han sig om och sa, vad vill ni mig? Och jag tror att Gud är väldigt noga med att veta vad vi vill. Och det är jag tror han vill gärna veta varför vi är här idag. Och jag är här idag, jag hade nog inte kommit hit om inte du hade kallat mig. Men jag vet inte hur det är med er, Anna. Och jag har sagt att jag är villig att åka vad som helst och predika Guds ord. Om själva Putin kallar mig så ska jag åka dit och predika Guds ord. Halleluja, tack och lov. Och det är så härligt att vara här som Siv sa och uppleva de här gamla väckelsetonerna. Jag var väldigt gripen när jag satt här och lyssnade på sången och musiken. Jag var tillbaka i min ungdom. Halleluja. Men så är det. Herren vill veta, vad gör vi här? Och jag tror att Herren vill någonting med oss idag. Han vill säkert möta med någon eller flera här. Men han fick uppgift att gå tillbaka och så skulle han utse en efterföljare till sig som skulle ta över hans arbete, hans kallelse. Så på ett sätt så var det ju också till honom själv att du ska inte vara med så länge till för nu ska du lära upp en ny. Ja, lära upp. Ja, men det är så i Guds rike. Paulus har också en lärjunge, han heter Timoteus. Speciellt, han hade flera men det var en av de speciella. Och det är väldigt viktigt att vi har människor som vi lär som gamla kristna. Och det är inte bara pastorer som ska göra det utan det är familjefar och mamma också som ska leda sina barn och styra sin familj och så vidare. Och nu misslyckas det ibland och det har vi gjort delvis med vår familj. Men Gud må hjälpa oss och jag hoppas att alla får ett riktigt möte med Jesus. Barn och barnbarn och hela vägen. Men det är väldigt viktigt. När Elia sedan
gick därifrån, alltså från berget, så fann han Elisa, Safats son, som höll på att plöja. 12 par oxar gick framför honom och själv körde han det 12:e paret. Du kan ju tänka dig, det länge sedan vi såg det i Sverige. Jag har faktiskt sett oxar. Ja, det är nog det som jag gjort. Men i min barndom så var det, såg jag oxar, för det var någon som hade. Och nu kanske det finns några som kör ibland för kuriosa skull. Men tänk dig 12 par oxar. Och han ägde ett par av dem, så det var väl någon rik jordbrukare som hade hyrt in 12 par oxar. Och han ägde 2 oxar då, förstår vi, Elisa. Och då gick Elia fram till honom och kastade sin mantel över honom. Och då släppte han oxarna och skyndade efter Elia och sa: låt mig först få kyssa min far och min mor, så ska jag sedan följa dig. Och han sa till honom: gå tillbaka igen, gör det. Och så kommer detta ord: du vet ju vad jag har gjort med dig. Du vet vad jag har gjort med dig. Och det blev så starkt för mig för en tid sedan, det här ordet. Jag blev ombedd på att läsa ett gudsord och tala lite på ett av våra styrelsemöten för en tid sedan. Och då kom det här så stort för mig. Jag tänkte på de som tjänar Gud i de sammanhanget, som äldste och som styrelse. Du vet ju vad Gud har gjort med dig. Du vet väl vad Gud har gett dig för uppgift. Och det är väldigt bra att veta det och tänka på det. Även de gångerna då, som Siv sa, att det kan vara jobbigt och det kan vara mörkt och svårt ibland. Och ibland så tror man till och med att man ska dö. Och så dåligt mår man ibland. Men och man skulle kunna säga ibland: jag orkar inte. Och så vidare. Men då är det väldigt starkt för mig i alla fall det. Du vet ju vad Gud har gjort med dig. Vad jag har gjort med dig, säger han. Men det var ju Gud som sände honom. Och det hände något. För han bar på en kallelse, förstår vi. Som blev besvarad där. Så han gick säkert där bakom oxarna och körde och tänkte att det är inte mitt jobb det här egentligen. Jag ska inte göra det. Jag ska göra någonting annat. Och så kommer denna mantel som betyder en uppgift, en kallelse. Det använder ju vi fortfarande. Han har tagit upp hans mantel och så vidare, eller hennes. Så det kom ju härifrån. En mantel. Och jag fick ett mycket, mycket starkt profetiskt tilltal för en tid sedan. Det var offentligt. Och det var faktiskt här i Jönköping. Och den är profet, som är en aktad profet faktiskt över hela världen. Han säger till mig att Gud har lagt en mantel på dig. Och den manteln har 3 män haft tidigare. Men de har gått en annan väg. Och nu har du den manteln. Och det var ett budskap, förstår du, som var så starkt så jag höll på. Jag kunde knappt stå på benen. Och jag har sagt till Gud: Herre, vad vill du? Vad är det? Jag kan inte säga speciellt, men det är en tid sedan och jag är gammal. Så jag har sagt till Gud: Herre, förmodligen har jag inte gjort färdigt än. Jag är 85 år. Jag fyller om den 4 juni fyller jag 85 år. Så ni behöver inte gratulera mig, men jag säger det ändå. Och det är många som har sagt att Ove, det är inte färdigt än. Men jag kan säga det, ibland så känner jag som om det vore det, för ibland känner jag mig dålig. Och jag kan tala om för er att jag har känt mig dålig idag. Jag har varit, i morse när jag vaknade så, det var jättejobbigt och jag har känt mig, jag har en yrsel, jag har något som heter kristallsjuka. Ni vet ni vad det är, många av er. När jag är uppe är det inte farligt, men när jag ligger så är det väldigt jobbigt. Men i alla fall så, man är trött och så vidare, men jag går på det här att jag vet ju vad Herren har gjort med mig. Ja. Och jag vet ju vad Herren har sagt till mig. Mm. Jag vet det och jag vill fullfölja det. Och därför är jag här ikväll också. Mm. Tack Jesus. Det är länge sedan jag predikade över det här.
Jag predikade över den här texten för några år sedan i en kyrka, kanske 4 år sedan. Och då sitter det en affärsman som har ett speciellt företag, eller hade. Och hade bundit sig i vissa saker som han upplevde att han inte skulle. Och han har berättat det här för mig själv. När jag hörde din predikan, sa han, så bara tänkte jag på det här. Att jag måste göra som Elisa. Jag måste slakta de där oxarna. Jag måste ta hela paketet där med seldonen och plogen och alltihopa och bränna upp. Han gjorde det. Och han kokade oxarna kött med det. Man kunde tänka sig vilken dåre. Han kunde ha sålt oxarna och haft pengar i fickan. Kunde han ju behövt när han följde med Elia. Men han struntade i pengarna. Han brände upp dem. För han ville bränna alla broar, som vi säger. Och det är väldigt viktigt att vi gör det om vi ska följa Jesus och få ett lyckligt liv. Vi kommer till himlen av nåd. För att vi tror på Jesus. Men många, många får inget roligt liv ändå. Därför att man lämnar inte allt man ska lämna. Och han berättade, den här affärsmannen, för mig. Det var mycket jag lämnade. Jag ska inte gå in på det. Men det var otroligt, alltså. Men han blev fri. Och Gud välsignade honom. Och idag så är han i ett världsvitt kristet sammanhang. Som han aldrig i sitt liv hade kunnat räkna med. Därför att han lämnade allt och vågade följa Jesus helt och hållet. Han lämnade det som var honom till hinder. Och det står här, han slaktade oxarna och kokade deras kött. Och detta gav han åt folket, och de åt. Och därefter stod han upp och följde Elia och blev hans tjänare. Så jag bara, eftersom jag fick det här idag, det stämde inte med de andra texterna. Jag var inne på 2 texter. Det var både hovmannen i eunucken i apostelgärningarna, och det var Filippos det. Och så var det om Petrus när han blev löst, när han satt i fängelset och bojorna föll av. Ja. Men det har med det här att göra också. Bojorna faller av. Ja. När vi vågar ta steget och lämna det Gud att vi ska lämna, då hjälper han oss att bojorna faller av. Det är inga problem. Det är inga problem. Vi behöver inte vara bundna längre. Och det berättas ju att han hade ju en önskan. Elia frågade innan Elia for till himlen om Elisa hade någon önskan. Och då säger han att han ville ha en dubbel arvslott av den ande som Elia hade. Och teologerna säger det, när man läser bara det som står i Bibeln här, så fick han vara med om dubbelt så många under och dubbelt så mycket intressanta saker. Så vi vet inte vad Gud har i beredskap åt oss när vi verkligen vågar lämna allt och följa honom. Halleluja. Herre, vi tackar dig. Tack Jesus. Är det någon här, Jesus, så bara ber jag, Herre, låt någon få mod och kraft att lämna allt idag och följa dig, Herre. Strunta i följderna, för det tar du hand om. Herre, det behöver inte vi bekymra oss om. Herre, jag bara tackar dig i Jesu namn. Tack att du är undrens Gud. Tack att du gör under. Tack Jesus, vi prisar dig. Och tack att du vill hela och bota också idag. Och tack att du kan döpa i helig ande och eld, Jesus. Herre, vi prisar dig för att hela din härlighet är här den här eftermiddagen. Herre, vi prisar dig i Jesu namn. Vi tackar dig, Herre. I Jesu namn, Jesu namn. Halleluja, halleluja. Tackar dig, Jesus. Amen, amen, amen. Halleluja, halleluja. Amen. Jag tänker på nu en berättelse. Jag bara känner, Herren varnar mig att jag ska berätta den. Jag ska berätta om Sissi.
som sitter i Sverige på ett LP-möte. Har varit ute i världen och knarkat runt om i stora världen. Och kommit hem till Sverige. En kompis som har blivit frälst har tagit med henne till ett LP-möte. Och en man, jag ska inte avslöja eller nämna, men kanske någon vet ändå vem det är. Ni som känner till gamla LP. En man berättar om sitt liv, hur Jesus löste honom. Välsignade honom och han fick tjäna Gud idag. Och så säger han, är det någon som vill bli frälst så kan ni be med mig. Och så förestavar han i frälsningsbön och så säger han, slut ögonen och be med mig. Och Sissi, hon gjorde det. Hon slöt ögonen och då kom det som ett väldigt ljus i vårt henne. Och hon blev väldigt rädd och trodde att hon hade fått en, det är svårt att säga ordet, haschpsykos. Och så hon slutade att be. Men så när hon kom hem så upplevde hon igen att det var dumt att jag slutade att be. Skulle aldrig gjort det. Så hon böjde sina knän i sängen. Och så sa hon, Jesus, var det du som kom med det där ljuset på mötet? Så vill jag uppleva det igen. Jesus, jag vill bli frälst. Och helt plötsligt så började hon tala i tungor och fisk. Och blev döpt i den helige ande. Hon trodde också då att nu är det, men så förstod hon att det var inget annat än den helige ande. Och så går hon upp och så tömmer hon allt vad hon hade av alkohol och droger och allt. Har aldrig haft ett återfall. Löst och fri och tjäna Gud. Halleluja. Tack och lov. Gud gör fantastiska under. Gud gör fantastiska under. Jag tänker på Bettan. Jag tänker på henne också. Men jag tänker på Helena. Som var den, ja, den svåraste fall, säger de, på Mariapol i Stockholm som de har haft. 3 år vårdats, tvångsvårdats. Med ständiga rymningar och självmordsförsök. Och så kommer de att bli frälst till livvägshemmet. Och kan ni tänka er att denna kvinna slutar som marknadschef för hela LP-verksamheten i Sverige. På huvudkontoret i Stockholm. Den som experterna inte visste hur de skulle hantera. När jag är inne på det. Så måste, hon är hem hos Herren, Helena. Hon fick flytta hem till Herren. Och hon längtade hem till Jesus. Hon fick en sjukdom som de inte kunde hantera på Södersjukhuset. Och de visste inte vad det var. Men en morgon så upplevde pojkarna att hon steg inte upp och gjorde frukost. Och hennes man var hemma och jobbade med huset och hon var ute i husvagnen. Och hon var död. Berit och Siv och jag hade begravningen uppe i Stockholm. Men i alla fall, då ska jag berätta om en annan händelse. Vad var det jag skulle berätta? Jo, jag skulle berätta om överläkaren på ett av våra stora, stora mentalsjukhus i Sverige. Vi skulle ta emot en kvinna som sökte till oss. Som sitter inspärrad på sluten psykiatrisk vård istället för fängelse. Hon var livsfarlig för sig själv och andra. Och så sökte hon till oss. Och så skulle jag åka dit och förklara vad vi kunde ge henne. Som inte alla experter där kunde ge. Och utskrivningsnämnden var samlad och jag skulle tala till dem och berätta vad vi hade för något speciellt som gjorde att människor blev helade. Där sitter experter 15-tal. Vårdare och läkare och socionomer och allt vad de nu var. Och där står stackars Ove Pettersson och ska förklara Guds under. Men jag vittnade och förklarade liksom att människor blir förvandlade. Ja. Och jag tänkte, man förstod ju att han var överläkare. För han var väldigt så här, alla hade en väldig respekt för honom.
Men när jag kom ut sen och fick sällskap ut i porten av en vakt, så kommer han och springer ifatt mig och slår mig på axeln och är väldigt trevlig och säger: du, jag måste berätta en sak för dig, sa han. Jag har sett flera stycken bli frälsta, sa han, och blivit förvandlade. Och sen det märkliga, jag tänkte, hör jag rätt eller drömmer jag? Han gjorde så här, pekade på mig och så här: och så ska du veta en sak, sa han. När man drabbas av den helige ande och får tala i tungor. Om du visste vad tungotalet löser knutar hos människor. Säger denne överläkare som inte var frälst. Men han hade studerat. Och han säger som Paulus. Att den som talar i tungor talar hemligheter med Gud. Och man uppbygger sig själv. Så där har du ett väldigt bra recept. När du inte mår bra. Så har du blivit andedöpt, så tala i tungor. Så löser det knutar i ditt liv. Ta med det hem. Tala i tungor. Och sluta inte för tidigt, utan tala på. Och det fyller på, för Herren fyller på. Det står ju också en samma: öppna din mun så ska jag ifylla den. Så att det, tala i tungor och prisa Gud när det är jobbigt och svårt och när du har besvärligheter och tråkigheter. Halleluja. Amen. Det är ett recept som Gud har gett oss. Ja då. Han har gett oss många recept här. Att om vi lever efter dem, så ska han välsigna oss och det ska gå väl. Vi har program på radion. Vi har haft Berit och vi har haft i många år. Och Siv och jag fortsätter på 30 år i Nässjö på närradion. Och det är ju ofta folk som ringer in och så ber man för sin ekonomi. Men jag brukar säga det, och jag brukar vara frimodig och säga det, finns ett väldigt bra recept i Malaki bland annat. Och Jesus också har sagt det: ge Gud vad Gud ska ha. Så ska Gud välsigna din ekonomi. Och det ska aldrig fattas dig någonting. Så det vill jag också säga idag till er här: ge Gud vad Gud ska ha. Det kan se fattigt. Vi har prövat, jag vågar säga det. Vi har prövat det. Gud välsignar oss. Och vi har pensionärslön, både Siv och jag. Men vi har allt vi behöver. Vi har både bra bil och bor bra alltihopa. Gud välsignar vår ekonomi. Och tittar man på det utifrån så skulle det inte fungera. Som vi lever. Men Gud välsignar. Så det är också ett recept. Och så finns det recept om läkedom också. För det står ju: sälj den som vårdar sig om den arme. Honom ska Herren hjälpa på olyckans dag. Det står inte att vi ska bli helt befriade från olyckor. Men Gud ska hjälpa oss. Amen. När vi råkar ut för någonting. Men, och Jesaja säger att när du tänker på den arme, så ska dina sår läkas med hast. Så det är också ett sätt att få uppleva helande och läkedom. Det är att göra de här sakerna som instruktionsboken ger oss. Ja då. Så att ska vi leva ett liv, så följ det här. Och det finns tre speciella välsignelser som jag brukar predika om. Det ska inte predika om dem idag. Det är att välsigna Israel. Det är att välsigna den nödställde. Det är att ge tionde. Det är tre speciella välsignelser. Och sen finns det en massa andra. Ge och be och fasta. Då ska Herren belöna dig uppenbarligen. Det står inte i våra översättningar. Det står i den nya. Det står i reformationsbibeln. Och det står i nu-bibeln, tror jag. Ja, det är två bibler nu de sista åren. Det har aldrig stått i en svenska bibel. Jag har tittat på svenska biblar tillbaka till 1700-talet. I alla, i grundtexten och i King James, så står det att Jesus säger: Gud ska belöna dig uppenbarligen. Och i spanskan står det: inför publik. När du ger och ber och fastar. Men det är nog den svenska jantelagen som har varit med från början. Att du ska inte tro att du kan bli välsignad. Du ska väl inte tro att Gud välsignar dig om du gör det och det. Det är nog jantelagen. För det finns inte med. Hur duktiga bibelöversättaren de än har varit, så är det inte med. Men nu är det med i den här, bland annat reformationsbibeln. För jag själv läste. Men Gud ska... Andra människor ska se att du är välsignad. Dina grannar ska se att du är välsignad för att du tror på Jesus.
Och de kanske kommer att fråga, varför mår du så bra? Varför går det så bra för dig? Ja, det var lite blandat det här idag. Det var blandat. Kär Jesus, vi tackar dig. Tack Herre för att det är en verklighet vi rör oss med. Tack att det är verkligheter, Jesus, som du har gett oss att ta fasta på, Herre. Herre, vi tackar dig. Tack att du vill att vi ska lämna allt, Herre, och följa dig, kär Jesus. Och du har till och med sagt att vi ska ge livet för dig, Herre. För du har gett livet för oss, Jesus. Herre, hjälp oss alla här idag att vi inviger oss, om det är någon som behöver göra det idag på nytt, Herre. Att vi inviger oss för dig och för att tjäna dig och leva för dig och leva med dig, Jesus. Herre, alla vi som är här idag, jag ber att du välsignar resten av våra liv, Herre. Och tack att vi har en himmel som vi hörde här, vår broder talade om, att vi längtar dit, Herre. Men så ibland så känner vi att jag är inte riktigt färdig än, jag får nog vara kvar ett tag till. Herre, och hjälp oss du, Jesus. Och tack att när tiden är inne, Herre, då kallar du hem oss. Antingen om vi ska gå före genom döden eller vi får leva tills du kommer, det vet vi inte, Herre. Men alla vet vi att vi ska stå inför Kristi domstol, Herre. Och tack för alla som ska dömas som frikända, halleluja, som vi hörde här från början. Frikända, Herre, skulden är betald. Herre, vi tackar dig för det. Tack att du dog för oss på Golgata, Jesus. För att vi skulle få evigt liv, Herre. Vi tackar dig. Och hjälp oss bara i vår tur, Jesus. Kär Jesus, att vi ger tillbaka till dig, Herre, vad du har gett oss. Med våra liv, med vår tid, Herre, och allt. I Jesu namn. Amen. Och tack att vi får överlämna vår ekonomi och allting åt dig, Herre. Ja, vi bara tackar dig för det i Jesu namn. Tack för att ditt ord är sant. I Jesu namn. Amen. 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 Halleluja. Ja, Herren påminner mig att du har ett rum i ditt innersta där du har bär på en hemlighet och du vill inte lämna allt. Men Herren påminner dig idag, lämna det och se inte mer tillbaka på det. Och du ska följa mig och du ska få den välsignelse som du har hört Ove tala om här ikväll. Halleluja, tack och lov. Och han välsignar ekonomi och allt. Vi är också ett levande bevis på det, jag och frugan och hemmet. Innan vi var frälsta kände pengar som gräs, men det räckte aldrig. De försvann lika fort som de kom in. Men sen blev frälst så la vi allt i Jesu händer. Både ekonomin, barn, allt. Och sen har det löst sig. Tänk på det, älskade vänner. Du förlorar inte och skänk till barn och de som behöver. Du förlorar inte på det, du blir välsignad. Det har Herren visat oss. Så det var helt okej. Okay. Tack ska du ha för predikan, Ove. Halleluja. Tack gode Gud. Och du som har suttit på en kallelse i flera år. Du har frågat Herren till och med, vad ska jag göra? Du tycker att du står still på samma ställe och stampar. Men det är just det här, du ska lämna det som binder dig fast. Herren har inte glömt dig och han har inte ångrat sin kallelse till dig. Jag vet inte om du sitter i hemmet eller du finns här, det vågar jag inte svara på. Jag bara känner dig, lyssna. Det Herren talar till dig och du ska få ett liv som är helt förvandlat. För du får vandra med levande Gud, helt och fullt. Och komma in i den kallelsen, för annars gör du aldrig det. Jag fick ett så starkt tilltal här. Du kommer aldrig in i rätt kallelse om du inte lämnar det som Herren talar till dig om. Så ta emot det och du ska få se att det sker ett under.
Halleluja. Tack och lov. Tack Jesus. Ja, Herren är god. Han har omsorg om oss. Var och en. Tack och lov. Halleluja. Jag vet inte, det dyker upp ett te och det är någon begärelse du har i ditt liv. Och du har velat låsa det och vill inte visa det. Du vill hålla det hemligt. Men Herren talar till dig djupt i ditt hjärta och du vet vem du är precis. Att det ska du lägga av. Sen får du den verkliga friden du har längtat efter. Du är lugn på ytan, säger Herren, med ditt inre har du oro eller ofrid. Men det, när du lämnar det så kommer Herrens frid direkt över dig. Halleluja. Tack och lov. Tack Herre Jesus. Tack ska du ha. Amen. Tack Jesus. Halleluja. Tack och lov. Ja, jag vet inte vad du gör här. Jag bara känner Guds ande bara flödar över. Halleluja. Tack Herre Jesus för förkunnelsen. Tack för vittnesbördet. Tack för din kraft går ut till förlösande upprättelse, helande och läkedom. Du gör nytt i människors liv, Herre. Glorisk till agende med Heidekes gloria samma. Åh, det går en ström ut. Halleluja i förtroende. Giv mig storia med Heidi mentala stämt. Glorisk, gloria stillikentoria. Åh, du evige levande Gud. Giv mig storia stämt med Heidi mentoria. Tack kära Gud. Tack för vad du gör, Herre. Tack för vad du gör, Jesus Kristus. Halleluja, halleluja. I bedementora barastor och kämpa kämpora röndor. Halleluja, tack Jesus. Halleluja. Om du sitter där hemma, bara räck upp din hand och jubla till Jesu ära. Halleluja, tack gode Gud. Amen, amen, amen. Tack Jesus. Halleluja, tack och lov. Tack Kristus Jesus, du förmår min händer och kärlek. Halleluja, halleluja. Kibaren till historia sända mig. Låt dina hjärtan och gloria sagt och gloria. Kibaren till historia sända mig. Åh, det blod kallar bättre än Adels blod. Det blod kallar frälsning. Halleluja. Ann-Charlotte ska leda oss i några körer här. Och du som känner att du vill ha ett möte med Jesus. Eller att du har något behov. Så är det ingen tvekan om att han är här ikväll. Tack gode Gud. Så gå inte ut genom dörren utan att ha mött honom. Du som har behov eller känner hans manande röst. Halleluja, tack Jesus. Nummer 62 i kör efter. Jesus kallar dig, kom ut i själen, kom ut i mig. Jag vet.
Tack.